Hej och välkomna till Vinnarspår med mig, Kevin Oskarsson. Den här veckan så är vi på Åbytravet. Åbytravet är en väldigt fin bana att tävla på. Det är ofta bra underlag. Jag tycker att det är väldigt kul att tävla på Åby med tanke på att du kan välja många olika planer på hur du ska köra loppen. Eftersom det finns open stretch och bankroppen är också väldigt fin, så att när man kan komma med många olika sorters hästar och ändå ha en bra chans, tycker jag. Och det ser väl, jag tycker tävlingarna på lördag ser väldigt intressant ut. Det är många bra hästar och det ska bli kul att se överlag, men inget speciellt. Det är väl spår 1, autostart kan vara lite lurigt på just på Åbytravet. Annars tycker jag att det är ganska bra voltstart. Det är ganska bra med voltstart på båda långsidorna. Tycker kurvan också är bra. Det är kanske är lite svårt att vinna just bakifrån på Åbytravet, eftersom de har dubbla open stretch. Så att då kan det vara lite klurigt ibland. Men jag tycker det är så pass bra hästar och så pass bra klass på hela tävlingsdagen faktiskt. Nej, jag tror att det är nog ingen fara. Det är bra hästar. Ni får inte glömma att gå in på estable.se och prenumerera på det här. Ni kan gå in på V75 där, så använder rabattkoden Kevin, så får ni lite billigare första månaden också. Så får ni tillgång till loppsimulatorn. Ja, vi drar igång med V75-1. Här har vi 2100 meter voltstart, bronsdivisionen. Jag tycker att det här loppet ser ganska intressant ut. Det är några som ska gå barfota. Vanlig vagnpall eftersom det är voltstart. Spontant när man läser startlistan så tycker jag att det är lite blandat med hästar som är på väg uppåt och vissa som har stannat i klassen nu ett tag. Ska jag lyfta två hästar i alla fall, tycker jag, som jag verkligen gillar, eller tre framförallt, så är det nummer 6 Bottnas Idol, det är nummer 9 Draupner och 11 Juvarai. De hästarna tycker jag är väldigt intressanta. Sen finns det ju såklart några till som är väldigt fina också, men det är väl just de tre där som jag tycker är rätt så intressanta, som är ganska roliga spelvärden också på. I loppsimulatorn så kommer jag ta hjälp av hästens form, galopp och spår på aktuell bana kommer jag ta i det här. Och då ser vi att Red Hot Roaster från spår 1 blev rankad 1. Nummer 6 Bottnas Idol 2 och King of Greenwood 3. King of Greenwood är en väldigt kapabel häst. Så det var intressant att han var så högt rankad. Jag är lite lurig hur han kommer klara just spår 2 i voltstart. Vi får se, han har ju en toppkusk i vagnen där, så han löser nog det. Men jag är lite orolig för spåret där faktiskt, det måste jag säga. Och lite samma gäller ju stallets andra hästar, Yellow V från spår 4. Det är lurigt i voltstart där. Men jag tycker de tre där som jag sa först där, de är rätt så intressanta tycker jag. Vi går vidare till V75-2. Här har vi 2600 meter autostart. Ett klass 2-försök. När det är 2600 meter tycker jag det är alltid intressant i just den här klassen. Det blir ofta roliga lopp. Det är hästar på gång uppåt som är under bra utveckling. Det här loppet tycker jag håller bra klass. Alltså, måste jag säga. Det är flera hästar som har kapacitet som kanske har fått lite sämre spår också. Nummer 1, Nyras Lars R. Tycker jag, vet jag att både stallet och många andra har skryt upp just kapaciteten. Och han har ju visat några gånger också att han håller hög kapacitet. Samma nummer 8, Balsano da Quattro. Vet jag är väldigt stark, lurigt spår nu, men den är stark i alla fall. Men framförallt, jag vet inte om jag är lite ute och cyklar nu, men jag tycker nummer 12 Kaxig In kan nog vara den bästa hästen i fältet faktiskt, för att
Jag mötte den några gånger förra året där, och den är väldigt intressant på den här distansen också. Han håller hög kapacitet i alla fall. Men som sagt, skulle Kristoffer hitta till ledningen med sin häst där, så klart att det kan bli svårslagen därifrån. Per Nordströms hästar är också fina. Absolut. Även sagt, över den här distansen och i den här klassen är det väldigt intressant faktiskt. För det är många som är på gång upp, och det blir ofta roliga lopp över den här distansen. På loppsimulatorn så kommer jag i det här loppet faktiskt bara ta hjälp av hästens form och distans. För att jag tycker det är ganska öppet lopp överlag annars, så att jag tycker det räcker med det. Och med de två parametrarna så blev det nummer 3 Alessio före Bömaren och nummer 7 Humanity Pellini. Intressant rank tycker jag. Var rolig spelprocent på dem. Det var ju 12, 11 och 4 just nu. Så att det var en intressant rank måste jag säga. Det är ett roligt lopp. Vi går vidare till V753. 2100 meter autostart. Det är guldversionen. Det här är ju uttagningslopp till Paralympiatravet. Lite tråkigt tycker jag att det bara blev 8 hästar. Man vill ju gärna se så många som möjligt och så många bra som möjligt i sådana här lopp. Jag gillar ju nummer 5 Rackham. Tycker han är riktigt intressant. Med den stammen han har också så borde han ju bli bättre för varje år. Jag tyckte han såg riktigt bra ut förra gången faktiskt. Dear Friends spurtade bra förra veckan. Och även nummer 1 Knight Brodde var ute i de absolut bästa loppen förra året. Så det kan vara så enkelt faktiskt att Knight Brodde bara spetsar och så är det klart därifrån. Jag tror inte att han kommer komma ut och vara i halvform. Det skulle jag inte tro. Jag tror Konrad har preparerat han bra och att han kommer nog göra ett riktigt topplopp. Det skulle jag tro. Även om Dear Friend gick bra förra veckan så jag håller nog faktiskt 1 och 5 som är i stort sett ett lås faktiskt. Den spontana känslan i alla fall. Med loppsimulatorn så kommer jag ta hästens form. Jag kommer ta spår på aktuell bana och tränarens form. Just tränarens form vill jag ha i det här loppet för att det är en årstid just nu som är väldigt svårt att träna hästarna. Temperaturen går upp och ner och banorna, det är vattniga banor och det är hårda banor. Är det väldigt svårt att träna häst, och där tycker jag att tränarens form, det blir ju stallets form. Då får man lite svart på vitt hur den är för dagen. Och då blev det nummer 6 Dear Friend som etta, Bear Time tvåa och Rackham trea. Jag tycker det är såklart. Dear Friend gick ju otroligt bra förra gången där, och i stort sett alla de tre som var rankade 1, 2, 3 där gick ju väldigt bra i sina förra starter, så att det var bra rank. Så, vi går vidare till V75-4. Här har vi 1600 meter autostart. Vi har det är ju ett diamantstoförsök. Och det som är lite roligt nu är ju faktiskt att det är försök till Elitloppshelgen. Så det är intressant. Det är nog många som kommer sikta dit. Eller de flesta gör ju det. 1600 meter, autostart och just för ston också. Då brukar det bli lite gasning. Det finns ju ofta många startsnabba märrar. Så att det kommer bli, jag ser det är mycket, mycket amerikanska vagnar, mycket barfota. Jag själv kör nummer 2 Perfect Trick som är lite upp och ner i sin form, men Per var nöjd med henne förra gången. Jag tror att det blir svårt för henne att göra upp om segern faktiskt. Jag skulle bli förvånad faktiskt om hon är med och gör upp om det. Hon kommer säkert tjäna en jättefin slant. Hon känns fin. Nummer 1 Woodbury Wine såg fantastiskt fin ut förra gången tycker jag. Kan hon hålla upp ledningen här så kan hon bli svårslagen. 5 Nina Jint och intressant. Nummer 6 Green Mamba är faktiskt den här som jag gillar skarpt faktiskt. Jag tycker hon har sett
väldigt fin ut i sen hon kom till Jan-Olof Persson där. Det är en intressant häst faktiskt att följa utvecklingen på. Det, och, ja, alltså jag tror det kommer bli ordentlig körning i här loppet. Men, ja, och Green Mamba är väl en som jag varnar lite för. Även om hon står i... Kanske inte jätterolig. Jag hade väl säkert velat haft lite lägre procent på henne just nu. Men hon är intressant. Men håller ett upp ledningen så tror jag hon blir ganska svårslagen därifrån. På loppsimulatorn så kommer jag ta hästens form. Jag kommer ta distans. Och jag kommer att ta senaste tiden på distansen. De senaste 2 månaderna. Och med de parametrarna så blev det Tor Eiffel 1, Special Top Secret 2 och Mission Beach 3. Roliga procent på dem tycker jag. 13, 1 och 2 procent. Så det är de lågprocenten vi letar. Så det var intressant faktiskt. Det är, de får vi läsa på om inför. Special Top Secret är ju en bra häst. Men lite tråkigt spår på den här distansen. Så att, nej, det var bra. Vi går vidare. V75-5. Här har vi 2100 meter autostart, silverdivisionsförsök. Det ska bli väldigt kul att se Kentucky River. Gick otroligt bra förra året. Låter väldigt bra vad jag har hört på träningsrundorna inför det här. Låter som att han kommer vara i ordning på en gång. Det är ju silverdivisionsfinalen, det är ju, eller final, det är ju silverdivisionslopp. Så är det ju alltid bra hästar med, så att alla hästarna är ju bra i det här loppet. Frågan är bara vart han hamnar med Kentucky River faktiskt. Det är rätt klurigt lopp faktiskt om han skulle hamna dåligt på det. För att han är ju ingen blixt från start. Jag tror inte att Per kommer att chansa allt för mycket i det här loppet faktiskt från start för att köra, ifall han skulle köra lopp. Så frågan är ju vem som kommer spetsa och vem som kommer köra i ledningen. Och vart Kentucky River hamnar, det är nog mitt frågetecken. Annars är det väldigt öppet lopp. Lillvarning faktiskt på 8 Shapes och 11 Behind Bars skulle jag säga. Det är 2 fina hästar. På loppsimulatorn så kommer jag att ta hästens form, spår på aktuell bana och tränarens form. Lite samma anledning som jag tog i guldvisionen där, just så att det här är, de här är ju snart uppe i guldvisionen och det är viktigt att man kan preparera hästen ordentligt och därav tränarens form också. Där blev nummer 5 Romero 1, Behind Bars 2 och Arvid SO 3. Och det var också bra procent, 10, 9 och 6, så det var intressant. Arvid SO kan jag faktiskt varna lite för till en sån låg procent. Det tycker jag är en intressant häst som från ett andra spår kan hamna bra på det. Ja, vi går vidare. Eller innan vi går vidare så kan vi visa, kan jag berätta lite triggers. Kentucky River har ju inte startat på 139 dagar. Även om jag tror att han kommer väl förberedd så är det ändå 139 dagar, vilket man ska ha respekt för. Samma Arvid SO, 44 dagar sedan han startade. Och Shapes har inte startat på 42 dagar. Så de... Man kan... det ska man tänka på för att det går fort. Den här årstiden går fort på banan och då gäller det att vara rapp i benen. Och har man då ingen lopp i kroppen då kan det saknas. Så det ska man tänka på. Vi går vidare till V75-6. Här har vi till Diamantsto. 2100 meter voltstart. Ja, det här är, det är en intressant propp. Jag tycker det är många hästar som är på väg uppåt. Jag som många andra gillar nummer 10 Beauty Smart Face. Frågan är bara lite vart de hamnar just från det här läget. Men jag tycker att det känns som att hon, om Kristoffer bara får iväg henne från start och om hon är så pass bra som hon har varit tidigare, så tror jag bara att får han bara iväg henne från start så kommer hon runda ganska bekvämt fram till ledningen. Och jag tror hon blir väldigt svårt att slå där. Slå därifrån. Jag tror hon kommer vara med i ganska stora lopp i år faktiskt. Om hon får vara frisk och kry. Det är en otrolig kapacitet i henne. Ja, jag kommer faktiskt inte grotta ner mig så mycket mer i det loppet. Det är
Jag tycker det är ett väldigt bra singelsträck där. I loppsimulatorn kommer jag ta hästens form. Jag kommer ta galopp och spår på aktuell bana. Just för att det är den här klassen och voltstart. Och då blev det i ranken så blev det nummer 15 Precious Lane, Nunja och Ritzi Brodda. Bra hästar. Det var en bra rank tycker jag, för det var intressanta hästar att ta med. Men som sagt, jag håller Beauty Smart Face väldigt högt. Vi går vidare till den sista avdelningen. Vi avrundar med ett klass 1 försök. 1600 meter autostart. Det kommer gå fort det här loppet. Det lyser mycket rött på vagnar och barfota just nu. Vi ser att favorit just nu är Lozano Di Quattro. Jättefin häst som har gjort det bra. Jag vet att Per håller den högt och varit väldigt rädd om. Alltså man matchar väldigt lugnt. Två hästar som jag vill varna lite för. Eller varna, de är ju spelat i ganska bra procent. Men två hästar som jag varnar för att det är väldigt fina hästar. Det är nummer 4 Friend of Elves och nummer 8 Long Gone River. Speciellt nummer 8 Long Gone River. Jag har själv kört den hästen och vet vilken otrolig skallare det är på honom. Även om det är tråkigt spår nu så får han lite flyt och hamnar rätt på det. Så kan han bli livsfarlig från en bra position. Han kan tugga ner honom på ren skalle faktiskt och kapacitet. Annars så är det väl de med de bättre spåren i loppet som borde göra upp om det. Ja, jag tror det kommer gå fort det här loppet faktiskt. Jag tror det kommer bli en riktigt bra segertid. För det är många, många talanger med det här loppet. Och som sagt, som det ser ut just nu så är det många som kommer rycka lite grejer. Och då brukar det gå fortare. Med loppsimulatorn så kommer jag ta hästens form. Jag kommer ta distans. Och jag kommer ta rekordtid de senaste 6 månader på distansen. Och då blev det... Med dem så blev det nummer 12 MT Reed, 2 Elviego Khalifa och nummer 6 Lozano Di Quattro. Ja, intressant med 12an som rankar 1. Jag tror det kan bli svårt därifrån faktiskt. Det är en jättefin häst, men jag tror det kan bli svårt att komma till därifrån. För sagt, hamnar nummer 8 på vingel där. Så tror jag att det är de hästarna med de bättre spåren som kommer göra upp dem där. Väldigt bra lopp faktiskt måste jag säga. Kapacitetsmässigt på hästarna. Det var många fina hästar. Ja, det var det. Jag hoppas att ni har fått med er någonting. Och att jag har kunnat hjälpa er. Ni får inte glömma att gå in på istable.se och prenumerera. Ni får även gilla. Och så får ni inte glömma att lyssna på istables podcast den här veckan. En grej till som jag vill att ni ska göra också är att gå in på min hemsida kevinoskarsson.se och kolla på våran andelshäst Clearglass. Jag tror för de som är intresserade av andelshästar så tror jag att ni kan få vara med på en riktig talang där. Han tränar riktigt bra. Hej!